Har ni satt er ner med... vad skiter linsen i då? Har ni satt er ner gott i någon fåtölj nu med en kopp kaffe eller ett glas bubbelvatten eller vad fasen som helst? Nej, nu kommer du och stör mig. Vad sa du? Nej, det var inget. Det är rakt också, känns det som. Ska vi stå så här? Ska vi känna om det är jävligt geggigt eller? Kolla på den där, ja det är det nog förresten. Välkomna till dagens episod. Vi har precis lämnat Port Natura, ett ställe som var fantastiskt trevligt. Vi kommer återvända dit igen framöver här, så för er som vill se mer av det stället så kolla framöver. Det kommer en episod och vi besöker Port Natura igen. Men vi har nu då hamnat på en camping som heter Montgrí Camperpark. Och jag ska säga att det är en ganska populär camping. Den har över 4,6 i betyg. Så att det är nog en väldigt, väldigt check camping. Den är inte stor, den har det du behöver och den ligger väldigt bra till. Det är inte långt till Estratit härifrån, det är cykelavstånd. Det finns dessutom större matvarumarknader också om man behöver handla och sådär. Man är ute i naturen bland ängar och åkrar, men i närheten av Estratit så finns det stora berget. Där finns det en borg man kan besöka om man känner för det. En rejäl vandring eller cykling upp till den här borgen. Trevliga områden. Vi kommer besöka den här lilla byn som ligger alldeles intill den här campingen. Det är gångavstånd, det är inte alls långt. Och man kan väl nästan säga att det känns som att tiden hade stannat där. Vi såg inga människor där. Det fanns inte en cigarettfimp eller ett papperslapp eller någonting på gatorna. Det var kliniskt rent, men fruktansvärt trevligt. Vi fick en liten lunch där också på ett av de lokala ställena. Ett annat trevligt inslag i dagens episod är att vi kommer faktiskt få besök av följare till oss. Vilket är jättetrevligt. Vi visste inte om att de var på väg förbi här, så att vi blev lite överraskade och vi stack ut och käkade lite sen på kvällen tillsammans med dem och hade väldigt, väldigt trevligt. Så missa inte detta, det kommer framöver här i episoden. Campingens hund ligger där innanför fönstret och så håller han koll på alla som passerar in och ut här. De har bröd där inne, ser jag. Vi gick in på den lilla borggården. Den var inte så stor. Alltså jag måste säga, den här staden är ju... jag vet inte hur jag ska förklara mig, men alltså den är helt död. Det finns knappt några människor. Men samtidigt så är den helt kliniskt ren. Det är som någon har gått och sopat på gatorna precis. Det finns ingenting på gatorna. Ingen smuts, ingenting. Och allting är gammalt men på något sätt välvårdat.
Vilken annorlunda liten by måste jag säga, för det är ingen stad det här var. Så kliniskt rent överallt. Man lägger märke till det för att det är sällan det är så. Så när det är så ser man det direkt alltså. Och så det här murverket som är, vad säger man? Den här typen av fasader som är på, inte alla hus men på väldigt många. Den är vacker, den är jättevacker. Jag tror inte på något sätt det här är gammalt, utan det är ju när man har restaurerat husen så gör man så att det blir så här lite grann. Och det är jättefint. På en annan detalj här nere, stoppskylten. Den har man vikit åt sidan så att bilarna ska kunna köra här, lite större lastbilar förmodligen, så att man inte kör på den. Eller så har de kört på den, men den har vikt sig väldigt fint i sådana fall. Ja, fantastiskt fin liten bil. Abierto. Vi går in. Hola. Har du hittat ett bord där? Han var härligt. Han var ju trevlig ju. Var det gott bröd? Den såg ju fin ut. Ja. Varför var gott det här var. Och det var som Carola sa, det handlar inte i första hand om maten när man hamnar ute på en servering, så är det solen bara gassar på att det smakar ju maten extra gott alltså. Och sen inte bara det, för några minuter sedan nu fick vi ett meddelande från Lena Brunsell att de är på väg hit också, så har vi lite tur så kan vi köta med dem en stund också. De åker förbi här, så att då är det ju läge att träffas, så det ska bli jätteroligt. Jag får passa på att prata innan jag blir full nu eller onykter, för när jag kom in och skulle betala här nu så ställde han en sån här grappa framför mig. En stor sån grappa, tror jag det heter, sprit. Limoncello. Nej, du fick limoncello. Aha. Jag fick grappa. Aha, ännu värre. Ja, det var ren sprit. Och så, av ren vänlighet så tog jag ju den såklart och svepte den. Och sen så när jag fick ju Carola en limoncello. Och så tog jag ut den till Carola. Nej, den kan inte jag dricka. Du får ta den. Nej, jag vill inte ha. Ja, men du måste ta den. Vi kan inte lämna den här, säger hon då. Så nu har jag druckit en grappa och en limoncello. Men det här stället är ett sånt där typiskt ställe. Det finns på rätt så många ställen i Spanien. Speciellt där det är en fotbollsplan eller en lekpark och sådär. Så har man en liten restaurang. Och det är klart att när det är en fotbollsmatch här eller när det är helg och ungarna ska leka och sådär, så är det ju fullknökat på de här ställena. Idag hade vi ju tur, men det var ju jäkligt lugnt där. Och solen kom fram och vi kunde sitta där och käka en pizza och en korv som inte var det bästa jag ätit. Men det här tillfället gjorde att det smakade väldigt, väldigt gott ändå. En liten idrottsarena med fotbollsplanen där bakom och så en liten lekpark här. Och här är en liten sån här fotbollsarena och basketarena och lite möjligt. Och så har ni restaurangen där då. Nu ska vi gå ner till husbilen. Ragla ner till husbilen. Jag har ju sett sådana här servicestationer för cyklar förut med allehanda ting för att man ska greja med cykeln. Men jag har aldrig sett med el också så att du kan ladda din elcykel. Fast man får lägga på en liten peng på den här för att få fram kontakten tydligen. Och så verktygen där bakom kan man pumpa cykeln också. Ja, det är Lena och Erik eller Perra. Brunsell. Jag tror det är flera YouTubers som känner till er och Instagram framförallt. Instagramfolk. Ja.
Och så överrumplade ni oss lite också, för jag hade faktiskt inte... Men när jag såg igår att ni var nära Toulouse, då förstod jag att det finns inga andra vägar. Nej. Vi trodde att ni hade åkt vidare, vet du, men... Vi hade tänkt åkt västerut där egentligen. Ja, Det var planen från början. Vad jag förstår så ska ni till Portugal. Men det blev ju så kastväder där borta så vi tänkte vi tar den här vägen istället. Det är ganska stor omväg att åka denna vägen till Portugal. Eller norra Spanien och så. Det gör inget, vi behöver inte vara hemma förrän i maj. Nej, men jag tycker det är jättekul att ni kommer att hälsa på. Ja, klart. Vi måste ju kolla om det verkligen är värt att fortsätta och kolla den här kanalen. Ja. In real. Jag måste kolla behind the camera. Vi har bubbel där inne som är väldigt kall också, så jag tror vi ska öppna en flaska bubbel. Det tycker jag det är värt. Jag har en iskall i min kyl också. Ja, då blir det ändå Det blir bättre. en bubblig kväll, ska vi säga. Ja. Titta här vad de har gjort för någonting. Det var inte så... Vad är detta? uppdukat. Det här när vi har de små borden. Vem är det ni ska bjuda? Kungen. Kungen, ja! The king of YouTube. YouTube, yes! Det tycker jag lät skitbra. Så mina vänner, vet ni vad? Nu är det fast som eftermiddag och nu ska vi gå ut och käka lite på restaurang, tänkte vi. Inte helt säkra på om den är öppen den här restaurangen, men vi hoppas på det. Jag kan säga det hörs att vi har delat på 2 flaskor bubbel i det här gänget. Det är så glada skratt så herregud. Det ska bli kul här att se. Vi ska tyda den här spansk-italienska menyn de hade där inne. Den var lite speciell. Hola! ¿Qué tal? ¿Bien? Sí. Siempre con Ja, YouTube. YouTube. Yeah. YouTube. YouTube. Det kanske har med ljuset och sådant att göra annars. Snyggt in och inrätt och så kommer en sån där. Ja. Skål! Nu fick vi en hel flaska, vad heter det, Lena? Ja, det är bra det. Ja, det är bra. Nu hoppas han att vi häller i oss. Gracias. Tack på spanska. Nej, italienska. Italienska, grazie. Grazie. Vad säger man på spanska nu då? Ja, gracias säger man ju bara. Ja. Jag läser Men det är bra, nu vet du gracias. Gracias, nu vet Gracias. Una cerveza kan Una man säga om cerveza, man vill por ha favor. det. Ja. Det är det första jag lär sig när man... Ja. Una copa de vino blanco. Una copa. Copa, det är ett glas. Ja, Vino Una blanco. botella de vino Det är blanco. blanco. ja vino blanco. Vad är husets vin då? De la casa. Frågan är om inte detta var huset. Va? Jo. Han sa det, ja. Det var den andra jag såg. Ser gott ut. Vad det luktar gott. Ja, det gjorde det. Carbonara. Ses. Ja, det blir kväll. Nu är det lite mörkare. Och vi har haft en supertrevlig kväll, eftermiddag här på den här restaurangen. Jädrar vad vi har skrattat. Tårarna har runnit på mig. Jag sa det till mina följare nu att jag har haft så jävla roligt och skrattat så tårarna har runnit på mig. Ja, det har vi sett. Ja, underbart kul. Helt galet bra alltså. Ja. Det är Lena som har så roliga berättelser. Ja. Säg inga namn. Nej, inga namn nämnda. Men det var jäkligt kul. Ja, det var det. Hoy pienso en qué pasó y cómo me afectó las horas que pasé en aquel bus. No entiendo bien por qué mi abuelo distraído se bajó. Ja, nu har vi tömt och gjort allting klart. Nu lämnar vi den här campingen. Nu har vi tvättat Frankelito. Vi hittade ett ställe där det var en
en medioker tvätt. Det var bara högtryck, ingen borste, ingenting. Så nu har vi med spann och tvättmedel och massa vatten först spolat av ordentligt och sen har vi tvättat och så har jag gått efter och spolat av hela tiden. Så ett jobb som gjorde mig lite andfådd faktiskt, men helt okej. Det blev väl helt okej, älskling? Man torkar lite väl fort på andra sidan. Ja, men det går ju inte när solen är på. Egentligen kanske man skulle vänt på bilen. Nej. Men det kan vi lösa. Mycket skit som försvann. Det roliga är att nu ska vi tillbaka till det stället som var så jävla lerigt. Så får vi skita ner däcken lite igen. Men när man har skitat ner dem får man tvätta dem. Rakt fram, va? Jag tror. Precis som det. Port Natura heter det, ja. Pescador Port Natura. Ja, den kommer jag också ihåg. Sitter de och äter. Jävlar vad rakat ser ut på det. Oj, det är jättemycket bilar mot när vi var här. Ja, det finns ju plats Mängder. där. Värlan har blivit stor. Nej, det är 2 bilar där. Ser du inte det? Nej. Jag tror det. Helvete Det är vad 2 gorillos här. vad stora de var. Där borta är det ju fullt över våran Nej, plats. det var det inte. Längre bak finns det. Det var lite stor vid kanten. Oj, vad fin den var. Grand Empire. Jävlar. Han var på att tvätta. Han spröt. Framme och vi hamnade faktiskt där vi hamnade sist, fast 100 meter längre bak. Vi provade några grejer där borta och backa och höll på att fixa och så, men det blev här. Det är så jäkla fint att stå här vid kajkanten längst ut. Det är väldigt mycket bilar idag här, så här mycket bilar har det inte varit när vi var här sist. Råstekt potatis och kotletter blir det idag. Och en bira också till själva matlagningen måste man ju ha. Eller hur? Nej, det behöver man inte. Det behöver man inte, nej. Vad är detta? Nej, kom hit! Kom hit! Lägg av! Kom hit! Sluta! Upp! Ja. Nej. Det är liksom sås med kotlett och råstekt potatis. Och så har jag fått potatisen vid sidan om, för det finns ingen plats här. Jag kan ju inte låta såsen vara kvar där ute på murikan, det går ju inte. Vill ha lite lingonsylt? Den här försökte jag få upp sen, men jag har fått så här reumatiska fingrar, tror jag får inte upp en enda. Men älskling, aha. Fick jag också rödvin? Då räcker ju inte det efter det. Kebab till lunch, vet du. Fasen var gött.
Jag tror du vi hade en sån salladsdressing där. Nu drog Harley. Nu ska han bort till... Störda av mig, alltså det är ju tydligt. De är så rädda de är. Skarvarna. Det blåser bra nu alltså. Det är inte gött att sitta ute idag. Får se om det mojnar sen. Det är så mycket skarvar där och så emellanåt så kommer de upp med massa fisk i munnen. Kolla, de bråkar där med varandra med, mitt i klungan. Ska vi dricka vatten? Ja, jag vill ha vatten. Caesarsallad idag. Och så Mercadonans Caesarsalad-dressing. Den är skitgod, den kan vi rekommendera. Alice, vad tog du vägen? Hon blir sur. Jag törs inte kolla upp den. Och här utanför var det fullt med skarvar alldeles nyss. De skarvade bra. Nu ska jag göra lite sangria tänkte jag. Och då kan jag definitivt rekommendera Don Simón sangria. Nu är inte detta Don Simón, det är en annan variant. Det är Lidls egna. Men vi ska prova den nu. Don Simón tycker jag är fantastiskt god. Och det jag brukar göra då, det är att jag spetsar med lite, eller inte spetsar, men jag lägger till lite frukt. Äpple, apelsin och banan. Citron. Jag fyller upp med det här goda då. Jag gör detta. Ja, man är god. Kan de få dra några minuter där innan man dricker?
Undrar om det är det här helvetesvädret som är söderut i Spanien som kommer här nu också. Tycker inte om gräset. Så de haltar över gränsen. Alltså? Där borta står en Concorde med en liten bil efter. Vi är ute och promenerar med våra vovsingar. Vi ska gå till stranden och på vägen dit så är det ganska mycket lerpölar. Och det är lite svårt att liksom baxa hundarna emellan de här lerpölarna. Jag vet inte vad det är. Förut så undvek hål i vattenpölar, men det känns som att man har slutat med det på något jävla vänster. Det här är jättetrevligt. Det är en vad ska man säga, bassäng här som vi tänkte vi skulle ställt oss vid. Men nu stod det en bil där när vi kom igår och de hade hundar. Annars hade vi ställt oss där. Där är man helt för sig själv och där är mycket mer gräs. Jag ska vrida på kameran nu får ni se. De har 2 stycken Jack Russell där. Så vi bryr oss inte om att ställa oss där. Det är helt vindstilla och solen är på väg att tränga igenom molntäcket här. Och det blir så jäkla, man känner direkt när solen får möjlighet att komma igenom att det blir mycket varmare. Så det är lite sådär svårt att klä sig. Först tar man på sig bara en tunn tröja. Det går inte. Då drar man på sig en tjockare tröja och så börjar man promenera iväg och så kommer solen fram och så blir det jättevarmt. Fullt med snö uppe på Pyrenéerna ser man också i bakgrunden här. Skithäftigt. Och så är det söndag så det är mycket folk ute och promenerar. Jag tror det är en hel del folk på stranden också. Vi ska gå bort till stranden en sväng. Hämta Alice! Gå till Alice, där är hon!
Holly! Rejäla knotar här, höll jag på att säga, men drivved. Jag har hängt en matta på husbilen på sidan, har glömt den. Här var ju käckt att sitta på de här, eller? Kom här. Kom här. De bor här. Holly, kom med. Kom här. Holly. Alice, kom här. Alice. Nej. Du inte ha det. Kan du något att äta, vet du? Men sluta. Alice? Ja. Du ser att det är stolpar där borta också, hela vägen bort. Man inte ska kunna gå där. Låta dem återhämta sig. Ska jag ta emot något, eller? Ja. Stressa mig inte. Ska jag ta emot något, eller? Nej, stressa mig inte hela tiden. Ska jag ta emot något? Jag gör det på stressa. Nej. Jo, det är en sak som jag tänkte jag skulle flika in här. Det är rätt så många som har frågat, kollar ni inte på OS? Och då vill jag bara säga, det är klart att vi kollar på OS. Men sen så är det ju så att vill man kolla på OS, då är det ju några saker som måste fungera. Man måste ju ha internet. Och du måste ha en bra connection för att du ska kunna sitta och titta timmar efter timmar på OS. OS håller ju på i flera veckor, så det är ju ganska mycket om man nu ska se hela OS. För egen del så har ju curling och skidåkningen varit intressanta. Jag kan väl säga anledningen till att vi har kunnat titta på OS, det är för att vi har en router, ska jag säga. Vi har en router från wifi.se som sitter uppe i mitt skåp. Den har stått där hela tiden och den funkar alldeles utmärkt där. Och så har jag ett abonnemang från wifi.se också. Och det måste jag säga har gjort att vi har kunnat följa OS. Och det har funkat riktigt bra. Det är ju alltid så att man är lite beroende av var man står och vad man får för connection till olika stationer runt omkring och så. Men här längs Frankrike där vi har färdats så har det faktiskt fungerat hela tiden. Och väldigt bra. Vi har inte haft några missar överhuvudtaget. Jag har kunnat kolla på OS flawless så att säga. Det har inte varit några problem alls. Och är det nu så att det är någon där ute som funderar på hur de ska sätta ihop sin internetconnection i husbilen, då tycker jag man ska kontakta wifi.se. De har all information du behöver. De kan hjälpa dig och tala om vad som passar dig så att säga. Om du ska ha det i sommarstugan eller om du ska ha det i båten eller om du ska ha det i husbilen till exempel. Eller om du ska ha det i ryggsäcken när du är ute och vandrar. Inte fasen vet jag. De här routrarna, de är ju batteri i dem så man kan ju ta med sig dem. Och du kan ju i princip ha med en liten solcell och ladda upp den här när du är ute och vandrar uppe i Kebnekaise eller vad fasen som helst. Det var bara ett exempel. Så gå gärna in och titta på wifi.se. De har det du behöver. Nu ska vi åka vidare längs franska kusten här. Det är sommar och jättefint väder. Så att ni hänger väl med i våra olika episoder hoppas jag.